Tjena allesammans och välkomna till ännu ett avsnitt med Isak Måstor och X-Street, Jonathan. Yay! Och vi kör Let's Play Skyblock Online. Ja. Yeah. Yeah. Och ja, anledningen till att det inte har kommit upp något avsnitt på ganska länge är för att vi har haft sån beep problem med att få squids till att spawna och det har varit jättetråkigt. Det enda vi har gjort är att gått runt hela tiden och samlat strings. Och så har jag byggt det lilla huset, det är mushroomhuset jag har. Och vi lyckades få upp en mushroom till slut. Man var tvungen att ha en dirt under och sen var det tvungen att vara mörkt. Så vi typ byggde ett hus innan man ska säga. Och sen så gör vi några challenges som vi ska ta väck och tyvärr så kommer detta avsnittet, ja, nu ta sin slut ganska fort. Ja, det kommer kanske vara det sista avsnittet. Så då har vi tänkt att göra 10 av varje ull. Så då gör man alltså 10 stycken rosa. Trycka lite. Men vi har väl inte 90 wool väl? Jo. Ja. Jaha. Alltså, nej. Dö! 10 röd. Dö! Yay! 10 orange. Kan vi stryka? Har vi 10 bokhyllor? Ja, men gör inte det. Jag gör det så. Men jag vill också. Ja, men jag filmar. Och sen 10 limegrön. Och sen 10 ljusgrå. Så. Och sen 10 kaktusgrön. Så. Och 10 gul. Och 10 svart. Så. Var det alla då? Mm. 10 svart, 10 grå. 10 ljusgrå, 10 lime, 10 röd, 10 gul, 10 rosa, 10 grön, 10 orange. Ja, tyst nu. Ja, det är orange. Okej, 50 börslag ska jag bara visa här. Att jag har huggit lite trä. Här är de. En stack av 15. Så tar vi bort börslagen. Och vi kan meddela att vi har 5 music disk nu också. 10 orange ull där. 10 grön ull. Det är den du menar jag. Och sen 10 rosa där. 10 gul. 10 röd. Och vi har bonemealat gräset för er som undrar hur man får blommor. 10 limegrön där. Men ge mig inga skyltar då. 10 ljusgrön. Vänta, den tar jag väck. Jag gör den. Ljusgrå. Nej. 10 grå. Där. 10 svart. Där. Jag inte du fick den. Jag vet. 10 kokande fiskar. Jag ska visa alla fiskar. Akta er. Oh, det Jag har inte slängt den. Jag har slängt den precis. Jag ska bara visa alla fiskar. Jag tar ju sönder denna med en meny. Nej! Ta inte bort någon. Jag måste visa den först. Här har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 mushroomstuv och 10 grillad fisk. Så. Kolla, jag håller på att ta väck den och nu kolla. Kokt 10 fisk. Nej! Ah, inte skylt den igen. 10 bookcases ska jag också visa er. Nej, jag på fan, du vill inte slå där mig. Där är de, bokhylla. Nej, alltså jag håller inte in i shift nu. Ja, anledningen till att det inte har kommit några avsnitt är att vi bara gör tråkiga saker. Ja, jag vet, men jag sa det igen. 10 mushroom stew visar jag er. Men. Och sen aktör, vad är det här? Stone bricks och giant mushroom kan ni se. Den är där. Och sen 64 stone bricks. Ska jag också visa. De är här. Mursten. Nej. Han trampar på seedsen, Isak. Fixar du? Nej, det är skitsamma. Så
Så, då ska vi bara ta ut den här så har vi gjort alla mål. Drun, drun, drun. Så. Det är inte bra. Men då kan du inte göra let's play. Vi får väl hitta på en annan let's play. Har du hittat upp en kaktus där, lille Enderman? Åh, så synd för dig. För du får inte behålla det. Oj, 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 vad mycket mobs på någon fångar in i natt. Det är dag. Okej, idag då. Ska bara ta bort den här pelaren. Så. Åh, Enderman. Jag hatar dig. Alltså ändå, man, du får inte springa runt om en kaktus. Seriöst. Så. Ja. Alltså visst, vad jag gillar mest med ändå, man. Eller ändå, mens. När man säger deras namn så tror man att de har mens. Det gillar jag. Ändå, mens. De är män och har män. Mensen som jag inte har, sen kommer från änd. Ska vi kasta runt enderpearls? Ja, det gör vi så jävla... Det gjorde jag igår. Jag kastade ut mig på mobsbarn. Jag ska testa. Jag lägger av mig lite grejer. Jag ska också lägga av mig grejer. Där. Den där. Såna är inget viktigt. Jag tar 4 enderpearls. Nej, en behöver vi bara. Nej, för fan, jag missar. Jag tar en. Alltså du Isak, du kan hoppa upp här. Vad heter oh jävlar, han var en sån. Jag tar med mig ett svärd och så ifall vi måste fightas. Jag kommer upp hit. Alltså om ni är smarta så gå ut på mushroomen. Där får ni sepe bra. Alltså jag kastar från mushroomen skitbra igår. Kolla, jag kommer komma upp nu, kolla. Isak, hejdå, tju! Vänta, hoppas jag kommer upp nu, för fan. Ja, jag kommer upp. Jag också. Ja, Isak, var hugger vi ner oss? Här. Ja. Vänta, hur kom ni upp? Kasta från mushroomen. Okej. Okay. Alltså, den du har byggt hus på. Mm. Alltså, man ser hela skyblocken här, det är riktigt nice. Mm. Nej, man ser inte riktigt hela. Nej, inte riktigt. Inte under mobsbarn. Men skitsamma. Man ser det man typ... Ah, Simons! Nej, den missar! Jävlar! Det var lite fint. Jag klarar mig om jag hoppar ner i vatten. Ja, det gör du väl. Där är ju 2 i. Men jag vill också komma ut på en skyblock. Nej, jag klarar det. Yay! Det är inte svårt, Simon. Det är bara att gå upp. Hur många har vi tagit nu? Hur många har du? Snart. Men vi behöver inte ens fler. Klarar jag det? Ja, jag är uppe. Ja, men svårt! Här är det nice. Och det är då Isak till bläckfisk spavnar. Den spavnar typ 10 bläckfiskar innan. Och där är vår lilla... Hans... Oh, jävlar! Fan vad roligt! Jag är tur att mina enderpås inte ramlar i kaktusen där. Varför brummar? Jag ska hoppa! Jag tänker hoppa! Och det gjorde jag också. Yay. Och om ni ska ladda ner den här kartan. Om ni vill det så kommer det vara efter den här... avsnittet slit som ni kommer få en nedladdningslänk till i description. Har ni, vad heter det, kommit upp än? Ja, jag också. Men, alltså det är jättelätt. Men alltså, vad ska vi mer göra på avsnittet? Typ. Ja. Typ ha lite skoj. Isak, och sen, jag kommer upp, alltså vi ska ner i mobsbanan också. Mm-hmm. Så jag hoppas att ni tog med er svärd. Nej, men jag är nere igen. Åh, kom ut med lite melon. Jag har 6 melon. Jag dör! Oj, där kom en zombie. Där lagar en zombie upp. Ta med er svärd. Oj, Simon missa. Jag tar med svärd, en pilbåge.
Säg med honom en miljon. Give me, give me, give me. Och så, men... oh, det var precis typ vad det jag behövde. Om jag får ett svärd. En liten. Nej, eller vi går inte in i den för då kommer vi spränga det. Mm. Nej, nej. Jag gick in det igår och den sprängde sånt. Jo, det är knappt den gör jag inte. Den sprängde nej. Som fan. Det var massa hål igår jag inte. Sen jag var tvungen att jaha. Fixa. Jaha. Så jag missade. Jag ska till oh. pumpkinen och skjuta missa. Alltså jag är... Vi går in. Så. Yeah, tjena kompisar. Hur är det med er? Bäh. Hur fan kom du dit, Simon? Jag gastade. Ändå på. Jaha. Ja, Isak. Vi går ner. Eller vi bara hugg ner ett block så vi får se. Så Simon, ska du inte komma till en fartan? Jävlar! Det var många grejer. Jävla creeper! Jäklar vad många mobs. Mm. Jävlar! Där kommer en spider. Ska vi gå ner? Nej, det ska okej, vi inte. Okej, det här var typ allt för avsnittet då. Så... jag hade tänkt... det är lite sorgligt att detta är sista avsnittet av Let's Play Skyblock Online. Men det kommer ju komma fler avsnitt. Och jag vill bara säga hej då och ha det så bra. Och Jonte, de vill också säga ha det så bra, antar jag. Ja, ha det så bra. Hej då. Och sen, jag ska hoppa ner här nu. Och jag sen också. Hade jag tänkt Isak. Börja på en Let's Play. Ah, där det är bara en massa creeper. Oh, jävlar. Jag sprängdes ganska hårt. Kan ni vara tysta? Jag hade tänkt börja på en Let's Play. Där vi gräver oss in till land. Och kör där. Men det är en annan historia. Men jag tror inte det är slut, va? Nej, det är bra, för vi tänker fortsätta på den här skyblocken fast vi kommer gräva oss in till landet! Ha det så bra, så ses vi i nästa video. Hejdå!